Hur gör du för att komma igång med oss som din leverantör? Så här gör du enklast för att meddela ditt val till Arbetsförmedlingen. Gå in på arbetsförmedlingen.se Vi ber dig att ringa AFs kundtjänst som direkt i telefon kan bedöma om du har rätt till stöd och samtidigt hjälpa dig att välja oss. Du når dem på 077 1 4 1 6 4 1 6. De har öppet måndag till fredag 8 till klockan 16. Om du har valt Coronova som din leverantör kommer vi kontakta dig inom två veckor för att boka in ett första möte. Vi ser fram emot att hjälpa dig!